Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Bästa vänner. Greta väntar på sin bästa vän, Lena Lam. Hejsan, Lena! Hej, Greta! Lena Lam har kommit för att leka med Greta. Greta tycker om Lena. Lena tycker om Greta. De är bästa vänner. Greta, kan inte du och Lena gå upp till ditt rum och leka? Ja, mamma! George vill också leka. Greta och Lena tycker om att leka i Gretas rum. Det gör George också. Nej, George! Den här leken är bara för stora flickor. Gå och lek med dina egna leksaker. Greta och Lena vill leka i fred. Jag är en vacker liten prinsesselva. Jag ska trolla med min trollstav. Och förvandla dig till en groda. George tycker inte om att leka ensam. George vill också vara med. Nej, George! Jag leker med Lena. Du får leka någon annanstans. George vill leka med Greta. Han känner sig väldigt ensam. George, jag behöver hjälp. Jag håller på att baka chokladkakor. Någon måste ju slicka ur skålen. George tycker om att hjälpa mamma att baka kakor. Men han tycker ännu mer om att leka med Greta. Jag ska vara sjuksköterska. Jag ska vara doktor. Men vem ska vara sjuk då? George! Greta och Lena tycker om att leka doktor och sjuksköterska. Och det är George också. Greta lyssnar på Georges hjärta. Sådär ja! Andas in djupt och hosta. Jag tror visst att ditt hjärta sitter lite löst. Så jag sätter på ett plåster. Gapa stort, tack. Lena tar tempen på George. Oj då! Du är väldigt varm. Du måste nog ligga till sängs i 3 år. Pappa Gris letar efter George. Åh nej! Vad är det för fel på George? Ingen fara, pappa. Vi leker bara. George är vår patient. Då förstår jag. Får patienten ha besök? Bara en liten stund. Han blir trött annars. Kakor! Ja, det är till George. Det är hans medicin så att han snart blir frisk. Ursäkta mig, doktorn. Kan ni hjälpa mig? Jag har ont i magen. Det där kittlas. Jag hör din mage kurrar. Du är nog hungrig, pappa. Jag måste nog äta många kakor för att bli bra igen. Jag med. Jag med. Jag med. Greta Gris. Greta Gris. Greta Gris.